hope you get to hear me now. Hej allesammans och välkomna till en ny video här på kanalen. Idag hörni kommer det bli en sjuk video, nämligen 10 helt sjuka saker som folk har fått i presenter. Videon är riktigt crazy. Jag hoppas att ni kommer tycka om den, och är du ny på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera här nere och den lilla ringklockan så du får notifikationer. Följ mig jättegärna på Instagram, Valin Lea heter jag där. Mina barn, de har också Instagram, elvin.liam, så de lägger faktiskt ut ganska roliga bilder och ja, det är jag som lägger ut dem, men i alla fall, följ dem där, de har ett riktigt nice konto. Dagens fråga kommer ifrån Selma och hon undrar om jag har röstat och i så fall på vilket parti skulle jag rösta på, eller har jag röstat på, och vem hoppas jag ska vinna? Jag kan säga nu, handen på hjärtat, att jag är så otroligt icke-intresserad av politik, eller intresserad, jag är liksom inte insatt helt enkelt. Och ja, jag har röstat, men jag kommer inte dela med mig av vem jag har röstat på, eftersom jag vill inte liksom sprida något budskap här på kanalen när jag själv egentligen inte riktigt är insatt. Men jag kan säga så mycket att jag har inte röstat på SD. Vill du hamna här på dagens fråga, kommentera en annorlunda spännande fråga som jag kan svara på nere i kommentarsfältet. Men hörni, nu kör vi igång med dagens sjuka video. 10 konstiga gåvor. Vi drar igång med den första punkten och det är en kille som heter Alien, inte Alien. Jag är ju sämst på uttal som ni vet, men i alla fall, han var en ung kille som önskade att han kunde få långt skägg, tätt och långt skägg. Och han pratade med sin farbror om det här och han hade, alltså farbror hade långt skägg. Och nästa julaftonsmorgon, det var inte dagen efter men det var liksom några veckor senare, jag vet inte exakt tidsavståndet. Men nästa jul så låg det en sån här zipppåse, ni känner till, man kan liksom klämma ihop den, fullt med skägg. Och då var det ju då farbror som hade rakat av sig och skrivit god jul och här har du Alien. Alien. Grattis på födelsedagen, eller nu på att säga god jul, varsågod, här har du ditt skägg. Ja, ganska förvånad blev nog han över sin julklapp det året. Kanske inte riktigt det han menade. En annan ung tjej som hade en släkting som var ganska kreativ. Hennes mormor låg på sjukhuset för att hon var liksom sjuk. Och ni vet, på sjukhusen har man ju såna här sjukhusklänningar, vita typ rockaktiga, ja men vita klänningar, väldigt väldigt basic. Hon skickade en sådan i födelsedagspresent till sitt barnbarn. Hon tänkte, det här kan hon nog få till att bli en riktigt snygg klänning. Så hon, barnbarnet fick då en sjukhusklänning i födelsedagspresent. Ja men det är inte så lätt, tänker själva, när man är en gamling och ligger där och liksom kan inte gå ut och shoppa presenter. Det var ändå ganska kreativt, jag måste ändå ge cred till den mormor. Det kan vara värre. Den här killen fick nämligen, även det här var en julklapp, av sin pappa på julafton fick han använda tandpetare. Spontant känns det typ som en typ förnedring att få det. Alltså fy vad äckligt. Året därpå i julklapp så fick han en klädhängare. Ja, jag kan säga så här, 100 gånger om väljer jag hellre en klädhängare. Tänk er själva. Alltså använda tandpetare, hoppas då att det är hans egna, eller jag hoppas kanske man inte ska säga, men det är ju bättre att det är hans, alltså hans pappa som har använt dem, än att han typ har gått och plockat dem från en restaurang och bara, nu ska jag samla ihop en julklapp till min son. Alltså hur tänkte pappan där? Ja, han uppgraderar ju lite grann med en klädhängare. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, det här är bara crazy. Savannah, hon har också en ganska cool mormor, alltså kolla här. Den här twittern la hon ut på Twitter efter att, efter att hon har öppnat sin present. En paraplyhatt fick hon av sin mormor och det la hon ut och delade med världen. Alltså ja, jag tycker att det, alltså tänk er själva, det är en ganska smart grej att ha. En paraplyhatt, jag vet dock inte om man själv kanske skulle gå runt med den. Barn funkar så här, alltså det är ju kul bara, hej en paraplyhatt. Men en vuxen, eller tonåring, nja. Melanie Griff fick en väldigt obehaglig present av Alfred när, när hon var 6 år. Hennes mamma var en känd skådespelare, Tippi. Och det här var för väldigt många år sedan. Och hon hade, jag tror att hon gick bort. Och dottern till henne då fick av Alfred en present. Det var en vaxdocka som såg exakt ut som mamman i en kista.
Jag vet, alltså det, jag gissar på att hon var död, mamman. Jag menar, varför skulle han annars ge henne den? Fast samtidigt, om hon är i liv så är det väldigt obehagligt. Men i alla fall, vaxdockan var klädd i en klänning som mamman hade spelat in en skräckfilm med. Alltså, vad är det här för gåva? En vaxdocka som eventuellt antingen sin levande eller sin döda mammas exakt likadan med skräckfilmsklänningen i en kista. Och hon var 6 år gammal. Det är liksom om Elvin om 2 år och några månader. Då fyller han 6 år. Alltså nej. En annan otroligt märklig grej som drottningen i England fick. Hon fick nämligen ett svärd. Ni tänker, ja men en svärd kan väl vara fint att hänga upp på väggen. Om man är intresserad av det. Jo, men det här svärdet var gjort av hajtänder. Alltså en väldigt udda present. Drottningen fick ett svärd gjort av hajtänder. Alltså nej. Det känns inte som att drottningen har så mycket användning för det här. Ska gå ut och fightas liksom 90 år bast. Eller ha det som prydnad på väggen. Ja. Norman, en väldigt känd skådespelare som är bland annat delaktig i The Walking Dead. Han fick en konstig gåva från några av ett fan. Det här är så sinnessjukt. Han fick nämligen 2 stycken bröstimplantat. Jajamän, ni hörde rätt. Alltså förstår ni att få någon, alltså antingen har hon köpt nya bröstimplantat, men varför skulle hon ha gjort det? Det största sannolikheten är väl typ att hon har haft de här bröstimplantaten och älskat honom så mycket och typ nu ska han få känna på mig och tagit ut de här bröstimplantaten och gett till honom. Alltså det är bara så sinnessjukt. Alltså är det så att bröstimplantaten var inne i hennes kropp och hon gav dem till honom, då är det här helt vansinnigt. Då måste den här kvinnan söka hjälp. Oh my god. Den här historien är ganska så sjuk. Det var nämligen James Allen som blev livstidsdömd eller fick dödsstraff. Och det var nämligen så att han blev dömd för att ha gjort massa brott, inbrott och andra sorters brott. Mördat en hel del olika brottsligheter hade han hållit på med. Och det var nämligen så här, han när han satt i fängelse innan han blev avrättad satt han och skrev en självbiografi. Och hans önskan var att när, oj, elektriciteten hade försvunnit tidigare och nu kom den tillbaka, så jag ställer mina studiolampor på sidan, men nu är de igång, så vi sätter igång dem här bak. Så där hörni, fick ni lite bättre ljus. I alla fall, efter att han hade skrivit den här självbiografin så var hans önskan att efter hans död skulle den här boken kläs in i hans egna skinn. Boken skulle sedan ges i gåva till John Fennon. John Fennon var den person som hade sett till att han hade fått dödsstraff. Så att han skulle få en bok, en självbiografi i hans döda skinn. Fattar ni, så sjukt obehagligt. Ew. Jared Leto, uttal. I alla fall, han är en väldigt känd skådespelare. Han fick en konstig gåva av ett fan. Han fick ett öra. Alltså ett människoöra. Kan ni fatta hur creepy det är? Jag hoppas nog att det här fanet själv typ skar av sitt egna öra för att ge det. Alltså han kan inte ha dödat någon för att ge ett öra. I alla fall, vi vet inte historien bakom det och vi behöver inte gräva djupare i det. Men det som är ganska sjukt är ju då att Jared skar ut ett hål ur örat och hade det där örat som ett halsband. Som en block. Alltså åh gud, han gick runt med ett öra som halsband som ett fan hade gett honom. Det är sinnessjukt. Hörni, vi har kommit till den sista punkten och den är riktigt, riktigt knasig. Skip Henderson var en samlare och han köpte sig en lampa. En väldigt vacker lampa för, tyckte han då. Han tog hem den och efter något år så gjordes en undersökning av den här lampan. Vad var den här lampan egentligen gjord av? Lampskärmen visade sig vara gjord utav människoskinn. Ding! Alltså va? Det här är så konstigt. Skärmen var gjord i människoskinn. När Skip fick reda på det här så gav han då den här lampan. Nej, där försvann elektriciteten igen. Ja. När han då fann ut att det var gjord av människoskinn så gav han den här lampan till sin kompis Mark Jacobson.
Och nu är ju den stora frågan, visste han om, alltså Mark som tog emot den här som gåva, fick han reda på att den lampan var gjord i människoskinn? Eller var han bara lyckligt ovetande? Alltså det är bara så konstigt för att vara sant. Helt crazy. Så där hörni, det var mina 10 helt sjuka gåvor som har getts genom tiderna. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon och gillar den eller ville ha någon liknande video, kan inte ni kommentera massa förslag ner i kommentarsfältet? Glöm inte att ge den här videon en tumme upp och ja, kommentera en snäll kommentar, det blir vi alla glada av. Ja, det var väl det enda jag ville säga i den här videon. Eller jag har ju pratat på ganska bra nu, snart 15 minuter. Eller ja, lite mindre kanske, I don't know, vi får se när jag har redigerat. Men vi ses snart igen. Tack för att ni tittade. Puss, puss, puss. Hej då, ha det bäst.